Veckans sparpodd kommer att handla om Ukraina-kriget. Vi diskuterar detta ur ett ekonomiskt perspektiv. Vad vet vi har hänt? Vad blir effekten mot ryska tillgångar? Och inte minst då hur man som investerare kan tänka och resonera framåt. Detta tillsammans med Frida Bratt, sparekonom på Nordnet. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden ny vecka. Jag sitter här med Frida. Hur är läget med dig, Frida? Men visst är man lite låg? Deprimerad? Ja, ja, det får man absolut säga. Vi spelar ju in det här tisdagen, dagen innan vi publicerar avsnittet. Det är några dagar nu som mm. det har pågått ett krig i Ukraina. Mm. Och Det här är ju det som är på tapeten. Ja, men Det är det. det Och var som du sa här i torsdags, när, den här, när anfallet verkligen var verklighet att visst hamnar man lite grann i chock. faktiskt. Ja. Det var ju... Det var väl många som inte trodde att det skulle... Hända ändå, man, ho man hoppades ju eh, innerligt eh, och, och jag, jag kan själv minnas mig i många konversationer bara se det här som en, liksom, ett sätt för Ryssland att visa musklerna och eh, visa på att man är seriös. Men eh, det är klart att ja, det mm. var 200 000 man som stod mm. där vid gränsen och nu mm. har man valt det värsta utvägen. Jag tänker så här, i det här avsnittet, det är fortfarande mycket osäkerhet, vi har ingen aning om vad som kommer att hända av allt det här. Men vi ska i alla fall försöka se lite på vad har hänt, vad har det här för påverkan på ekonomin? Ja. Det är, är, är horribla tider för människoliv och, och jag tror att alla har full förståelse för det där. och visar sin yttersta, yttersta respekt för de ukrainska medborgarna. Men vi, i det här sammanhanget så tar vi fokuset på ekonomin mm. och eventuell påverkan. framåt. Ja. Det blir naturligt, så, om man ska försöka blicka framåt att eh, det finns osäkerhetsfaktorer. Ingen har en aning om vart det här kriget ska ta. Alla hoppas, tror jag, att det här ska ta så snart som möjligt slut. men, eh, men man kan befara det värsta. Ja, alltså det är det som är så svårt när man får frågan vad händer på börsen. Framöver och hur ska man ja. göra hur ska man tänka som sparare? Den frågan har jag fått ganska många gånger. nu de här senaste dagarna ja. och Sanningen är ju att ingen av oss kan ta sig in i Putins huvud. Och, och på kort sikt så är det ju otroligt sammankopplat. Alltså börsutvecklingen är så otroligt sammankopplad med nästa steg i kriget. och Nu är vi på någon slags ny nivå av aggression, vilket också skapar här, nya nivåer av möjlig panik på ja. börsen. Men framför allt är det ju det här... Eh, eh, alltså på längre sikt är det ju verkligen det här. Vad, vad blir slaget mot tillväxten? Hur agerar centralbankerna eftersom inflationen kommer att späs på? Ja. Och kommer vi hamna i ett läge med stagflation? Det vill säga stigande räntor och fallande tillväxt. Ja. Och Vad betyder det då för börsen? Och det här är på längre sikt. Men på kort sikt är det ju verkligen... Vad händer i kriget? Ja, Man kan ju alltid utgå ifrån att börsen gillar när det är osäkerhet. Mm. Uh, men när man har någon form av riktlinje då, då kan börsen liksom tuffa på. Det finns ju en, en grundförutsättning för börsen att stiga. Alltså vi har bolag som vars dagliga arbete är att försöka skapa tillväxt. Och Det man ska ha med sig är att det kan mycket väl vara så att börsen bottnar långt innan kriget tar slut. Absolut. Så har det varit historiskt. Så är det ju alltid, att börsen ja. är framåtblickande. Och det, kan ju, det här låter ju så cyniskt ja. och paradoxalt, men om vi skulle hamna... För nu ser man ändå de här, det här scenariot framför sig. lite grann. Att så här, ett möjligt, möjlig stagnation, sämst av två världar, är inte bra för börsen. Någonstans. Börsen ogillar stigande börsen och svajande konjunktur. Eh, men skulle det vara så att det inte blir så hårt slag mot tillväxten, men att centralbankerna globalt framförallt Federal Reserve, då, men även ECB känner att äh, men vi kan inte kan gå fram med de här räntehöjningarna nu. Cyniskt mm. nog skulle det kunna vara liksom en bra sak ja. <laughs> för börsen, ja. men det är verkligen med, med liksom inom... Citationstecken är en bra sak. Det är få saker som känns bra. Men jag förstår vad du menar. Och, och Det är ju inte ett orimligt scenario. Alltså, när vi gick in i januari så var ju så här, narrativet 2022 räntorna ska upp. Ja. Och Det var det börsen eh, fick lite kalla kårar av och, och föll. Nu när vi då också har ytterligare under februari fått en liksom en krigskonflikt då blir inte det här narrativet att höja räntorna särskilt... Eller lika troligt åtminstone. Nej, men precis, det är inte det, är hög... det som är närvarande ja. riktigt nu. För Börsen blir ofta så att man fokuserar på en sak, och nu ja. är det här vi håller på med. Men Det är precis så att det, blir ju, det uppstår ändå en osäkerhet hur eh, snabbt centralbankerna kan gå fram. Alltså det var ju väldigt aggressivt inprisat med räntehöjningar här i januari. Alltså vi pratade ju om sju stycken och kanske 50 punkter redan nu i mars från Federal Reserve. Det är det ju rätt många som antar att det kanske man inte gör. Man kanske gör en höjning för att man ska komma in på det här räntehöjarspåret åtminstone, eh, men att man inte går så fort fram, utan tar det lite lugnt och avvaktar. Ja. Men man ska vara medveten om att det som händer nu i Ryssland... Alltså Rysk ekonomi är ju en väldigt liten del av den globala ekonomin. Så just Det påverkar ju liksom inte så mycket, utan det är ju det här med energipriserna som är... Som är grejen. Och vi har ju redan en energikris i Europa. och Den riskerar att späs på, och då späs inflationen på också. Ja. Det är ju det som är hela grejen. här då. Så att, så att stigande inflation kommer vi ju ha. Och då är frågan hur ska centralbankerna göra i det läget? Stigande inflation det kommer ju påverka oss alltså vi som hushåll, vi som ska tanka bilen, värma upp våra hus köpa... Mat, alltså vete också. Ryssland och Ukraina viktiga exportörer. så att Det här kommer ju påverka och det kommer liksom kännas i hushållens plånböcker. Och håller, om håller i plånboken då. Ja, Det finns massa sådana scenarion liksom som ja. är lite oroande som är liksom indirekta eller ringar på vattnet-scenarion. Ja, ja och, och där är det svårt att säga. då, Kommer eh, våra politiker och centralbanker vara skickliga nog att göra liksom, punktstimulanser? Det skulle kunna vara så att man jämnar ut elpriserna, till exempel med olika skattesubventioner eller liknande, bara för att liksom råda bot på det. –Men vi har ingen aning. Nej, nej, aning. Framför allt är det svårt för våra institutioner. Alltså Riksbanken mm. kan ju inte göra nåt åt krigsutvecklingen. Nej, alltså, nej, nej. Det skulle ju kunna vara så att så här, man, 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 man känner att... Alltså, hur Riksbanken än gör, så är det så här, inflationen kommer inflationen att komma. Ja. på något sätt eller hur, hur centralbankerna globalt gör. Så är det ju så att, och, och då skulle det kunna vara så att man faktiskt väljer att på något sätt bortse från den inflation som kommer av det här av kriget på något sätt ja. för att det ändå ses som en exceptionell situation. Ja. Men, eh, men problemet var att jag hade inflation redan innan. Det är ju problemet. Ja. Så det ja. ligger ju där som en liksom mörk, mörk fond också i bakgrunden. Ja. Att, ja. att vi har Det Så att det, det är verkligen en jättesvår situation för centralbankerna hur man ska agera. Ja. För att inte tala om den svåra situationen som enskilda bolag upplever nu. Liksom är, Eh, leverantörer och allt som blir väldigt svårt. Ja, jag, jag tänkte, om vi ska fortsätta på temat, sådär, vad, vad är möjliga följdkonsekvenser? Stigande energipriser, eh, råvarupriser, mat och så vidare. För att Vete är en viktig exportvara. Sol och sol och olja. Ja. Ja, så Det är en sak. Men sen har vi det här med det bolagen. då. Nu har vi redan sett många internationella och svenska bolag pausa eller dra tillbaka sin verksamhet från Ryssland. Ja. Eh, Volvo, Sandvik, eh, SSAB, Electrolux. Mm. Sen finns det ju specifikt då Volvo Lastvagnsförsäljaren, Ferronordic. Nordic, ja. Som, som följer kraftigt ja. redan förra veckan för att de det så stor del av deras ja. verksamhet som är exponering mot Ryssland. Då. Nej, men precis. Och där är också så här, ringar på vattnet konsekvenserna. för att jag menar, det, det kan ju faktiskt vara så att man tittar på ett bolag och säger att den stora exponeringen mot Ryssland, ja det är si och så. Ja. men jag menar, det. Det är ju alltid så här i flera led. Liksom. Det kan ju vara att underleverantörer har svårare att få fram material som påverkar liksom i flera steg. Ja. Det är svårt ändå att få den här bilden. Vad blir konsekvenserna nu för enskilda bolag? Det är svårt att liksom räkna på det. och så stannar Det där. Utan det kan ju ja. bli liksom att det blir ganska svårt att överblicka. Ja, man får ju utgå ifrån att om man pausar eller liksom undviker verksamhet i vissa områden... Det kommer att äta lite av tillväxten eller lite mm. av försäljningen. Och då är frågan är, är man sen snabb på att plocka upp det där eller kommer det kommer andra konkurrenter mm. säg, inom sfären Ryssland eller Kina. Vad händer med deras relationer? De kanske inte har mm. samma det. låsta vägg. Det liksom blir en eh, immateriell vägg mot Europa men en ganska öppen vägg mot mm. asiatiska marknaden. Mm. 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 Så kan det absolut bli, och det har det ju redan börjat diskuteras yeah. kring det här. öppnar mot eh, Kina. Men man ska ju säga det att en del... En del svenska bolag gör det här av moraliska skäl eller med hänsyn till internationella sanktioner. också. Man får inte göra affärer, eller så är det så att man kan inte göra affärer. Alltså det går inte att genomföra liksom leveranser eller ha personal i landet. Eller så. så det är också olika anledningar till att man ja. stoppar verksamhet i Ryssland. Mycket skulle jag väl utgå ifrån att man tar det säkra för det osäkra. Ja. Här nu. När flygrum stängs, eh, det kommer att vara svårt att föra betalningar in och ut från landet. Mm. Så det är ju, Och sen då... Det är ju den här osäkerheten som bolagen står inför. Och Då är det ju framför allt kanske industrisektorn eller energisektorn. Och Vad det leder till, det vet vi inte. Men man får ju ha med sig då att det råder en osäkerhet och de kommer att behöva ställa om. En del är mindre påverkade, för att det inte var så mycket det var och en del är mer påverkade. Men Så är det. Men framför allt så är det liksom en... en Osäkerhet ja. som ligger som en våt filt över ganska mycket just nu. just för att vi vet inte riktigt och Det här som jag var inne på, det här med liksom flera led, att det är ja. svårt att överblicka. Liksom, vad... alltså, vi kommer ju lite in i ett scenario som vi hade under pandemin. Att sak, det, det liksom fortsätter Man hade ju hoppats någonstans att så här, nu släpper pandemin. Ja. Nu kommer det här liksom, leveransproblemen och eh, flaskhalsarna och allting. Det kommer liksom, eh, normaliseras nu. Ja. Nu kan ju det späs på av andra skäl, då, en helt annan anledning som gör att det blir svårt eh, ja. för en del bolag. Och då är det, ju liksom, det blir en osäkerhet som påverkar väldigt många bolag fast de kanske inte har en direkt exponering mot Ryssland. Nej. Nej. Just. Så att, eh, och, och som du sa, jag menar, ja, börsen hatar osäkerhet det, och då tar man ut väldigt mycket, förstås. Ja. Mm. Sen, samtidigt, det här är ju... Det här är en svår tanke att processera, men äh, även en äh, kris kan ju medföra någonting bra. så att säga. Det är, vi är mitt i äh, ögat av stormen, så att det, det är svårt att försöka blicka framåt. Men, även Under covid var vi enade, men kanske aldrig någonsin har vi varit så här enade många av västländerna och äh, de, de så att säga, riktade insatser. Mm. Det kan ju även komma enigheter sen när man ska styra om ekonomiska liksom, produktionslinor eller andra typer av ekonomiska effekter. av Det här. Mm. Nej, men det, det är kan... verkligen en, en bra poäng. Ja, ja. Är, är, så här, man hoppas ju i alla fall att vi kan få... Precis som att vi är enade in i det här, att vi även kan vara enade ut ur det. här mm. Mm. Och hur vi ska ta oss vidare. Sen är ju det nu då ett drömscenario och eh, man får hoppas på det. Men man ska väl ha med sig i alla fall att... Eh, det här, eh, den del kan ju ta tillfället i akt att styra om vissa Mindre lönsamma verksamheter, eller mindre lönsamma områden eller andra typer av produktions distributionskedjor. Alltså nu när vi får flygrum eller andra typer av problem vattenburet också. att man styr dem. Tyskland kan bygga upp sin kärnkraft? Tyskland kanske bygger upp... alltså De måste på något sätt lösa ja. energi... Frågan. Ja men Precis, för det är ju Tyskland. då, då, det kan ja. vi väl nämna då, att Tyskland är ju kanske det land som som jag förstår det i alla fall, ja. är kanske mest beroende av rysk gas. Ja. Och Det har ju att göra med att man, man har fört en politik där man har stängt ner kärnkraft. Ja. Så att Det är ju är liksom problematiskt ur det perspektivet, ur flera perspektiv men att liksom delar av Europa har satt sig i en beroendeställning till Ryssland. Ja. Men, men absolut, jag håller med dig. om att Man får hoppas att det i alla fall kan komma den positiva konsekvensen då att det är en värld som tycks stå hyfsat enad och att Putin känns som en ensam man i mångt och mycket ja. i det här läget. Ja, Men, men ja. än en gång, det är så mycket osäkerhet så det är svårt att ta på. Men jag tror att man ska ha med sig, att eh, som, som investerare då, om man ska försöka plocka ner det någonstans, så här, Exponering direkt mot Ryssland, om man tänker typ... Ryssland-fonder eller direkta investeringar i Ryssland Det är ju just nu jättesvårt att ha. De fryses ju, det går inte mm. att handla. Vi kan, mm. väl, vi kan väl gå in på det, varför ja. det är så. Varför Rysslands fonder stänger, som ja. de har gjort nu. Eh, och Det är ju för att det är svårt att prissätta ja. värdet på innehav, ryska innehav just nu. Moskvabörsen är stängd, till att börja med. Eh, enormt osäkert eh, eh, värde på... Ryska tillgångar. Och det gör ju att fonden kan inte kan prissätta sina innehav. Man kan inte sätta som det heter. Och fonder har en skyldighet att behandla alla andelsägare lika. Enligt likabehandlingsprincipen. Och Blir det då oklart vad värdet är på fonden Då blir det ju tokigt om någon sparare vill börja ta ut sina pengar och får ett värde. Och kanske det är för högt. Och så En annan sparare vill ta ut det. Då, då blir det, för lite kvar till... det blir väldigt stökigt. Liksom. Ja. Så för att skydda andelsägarnas intressen så måste fonder stänga om man inte kan beräkna värdet på 30 av fonden. Ja. Så det är inte bara Rysslands fonder, då som, är det Rysslands fonder som har stängt ja. men vi på Nordnet har ju köpstoppat även ja. av den anledningen. Och Det här scenariot påminns ju lite om covid, när räntemarknaden också hade problem att prissätta. Företagsobligationer, ja. Företagsobligationer. Precis. Företagsobligationer. Och det är precis den, ja. När det är en extremt volatil marknad, då riskerar ju det här att hända. Ja. Eh, att, att fonder får problem. Och att man, då, det, man gör det ju inte för att man vill stoppa sparare från att ta ut sina pengar. På det sättet. Utan ja. Främsta anledningen är ju då att det finns en sån här sån likabehandlings... Princip, men det är klart att om man sparar en ryslansfond och ännu inte har sålt av om nu har fonden stängt. Och det är klart att man kan uppleva att det känns som att då har man fastnat ja. nu. Eh, men det är fortfarande det finns en del ryslonden som inte har stängt. Vi som sagt, Nårnat har infört ett köpstopp men inte ett säljstopp. Så mm. att är det så att fonden själv håller öppet för handel, då kan man fortfarande sälja. Men, men det är verkligen så att vi har ju varnat för det här sen förra veckan ja. att det här kan hända just. Eh, med, med avstamp i det som hände faktiskt ja. eh, under covid med företagsobligationer. Att det här är en risk som uppstår när det är så otroligt volatilt som det ju är på Moskvabörsen just nu. Ja, eh, eller Just nu är det noll volatilitet, för den står helt still. Exakt, det är ingen volatilitet <laughs> men inledningen, men ja. Den är ju, innan den stängde eh, så var den ner 40 från årsskiftet. Det finns en rysk ETF som jag sett haft lite av eh, slut under början på den här veckan. Ja. Den är ju ner 60 från årsskiftet. Men det är ju den här osäkerheten som marknaden prisar in. Vad värdet på de där Rysslandsfonderna är just nu, om man nu har några mm. eh, det får man helt enkelt bara avvakta och se. Ja precis och, och, och Fondbolagen själva kan ju inte göra någonting för att börsen är stängd. Eh, och hur länge den kommer att hålla stängt, det vet vi ju inte heller. Eh, det är jätteosäkert. När vågar den öppna? Det, man håller, så länge den inte är öppen så kan den inte rasa. Mer. Nej, jag tror att man har sagt 5 mars, men det kan ja, det, revideras. Det, ja. det tror jag kan ändras. Så ja. Vi får se, helt enkelt. Men det, det omöjliggör ju fondbolagets uppdrag, helt ja. enkelt. Och Det börjar ju redan med det här att man förbjöd också... Eh, eh, dels så går det ju inte att genomföra internationella betalningar eftersom eh, ryska banker har stängts av från Swift, men också att man har förbjudit eh, försäljningar från internationella investerare. Ja. Så att det, det är mycket som verkligen har omöjliggjort fondbolagens uppdrag i det här. Ja. Och Sen så är det ju också ryska aktier. Då. De är ju, eh, det finns ju många parallellnoteringar. Och där kan man ju se att de har fallit. också. Ja, ja. Eh, så Det finns det som kallas depåbevis på tyska börsen, exempelvis. Ja. Eh, och De aktierna eh, har ju handlats. Men om man är kunde exempelvis, då, så, så är de stoppade för handel hos oss. Mm. För att det är ju så att vår samarbetspartner hos Nordnet exempelvis, eh, har ju själva, då med hänsyn till internationella sanktioner, valt att stoppa. Eh, så att det, det kan ju vara det här svårigheter att beräkna eh, värdet på tillgångar men också att det är internationella sanktioner som gör att handeln inte kan fortgå. Så kan det också vara. Så det är liksom två... Stora risker. Ja, och, och, och för den då som tänker så här... Ja, men jag, jag skulle vilja passa på i det här läget att köpa. Det, det finns vissa sådana tendenser när det, saker faller, att man mm. köper. För att ja, man att det, absolut. Liksom det är finns en... ett välbekant ja, mönster. Ja, nu är det lite speciell situation. Men ja, precis. Eh, och Men, men till, om man tänker så där, så tror jag... att så här, det, Försök tänka om. för mm. eh, Det kommer att vara så svårt. Det är dels då nu sanktioner från EU USA mot Ryssland, men man får ju också lista ut att du, Ryssland kommer ju införa sanktioner tillbaka mm. så att säga, mm. eller mm. på ett eller annat sätt göra mot reaktioner. Yeah. Så det kommer att vara väldigt svårt att handla i finansiella mm. instrument som har en koppling mot Ryssland. Men så är det. Eh, jag och det, jag vill säga så här, jag skulle inte göra det Nej, eh, och Det är mest av den osäkerhetsfaktorn. Yeah. Vad är underliggande värdet? och sen Kan jag ens få... Mm. Avslut i det här. Kan jag köpa Precis. och kommer jag ens kunna sälja sen? Du blir inte av med dina fondandelar eller dina aktier Nej. men du kan bli sittande med tillgångar som då inte går att sälja. helt ja. enkelt. Så att Det är en enorm risk som har tillkommit just nu och som jag har varit ute och försökt prata väldigt, väldigt mycket om eh, just för att det inte ska uppstå en situation där man, känner att man vill gå in och sen så fastnar man, ja. helt enkelt. Mm. Och Det är väl än så länge... Liksom motsvaret från västmakterna är ju just sanktioner. Mm. Eh, nu har man ju, när vi spelar in det här, då har man ju liksom trappat upp och satt mycket hårda. Och det är väl det som de flesta pratar om just nu är betalningssystemet Swift. Ja precis, Det är ju som ett så här, postnummersystem som ja. är lite grann för internationella betalningar. och Det är ju liksom ett jättehårt Det kallas ju för finansiella finansiell atombomb. Men eh, det är fortfarande så att betalningar för eh, olje och gasleveranser är fortfarande möjliga. Ja. Och Det gör ju liksom Europa för att klara sig själva, ja, ja. Eh, eftersom vi har det här beroendet. Ja, man, man, måste, man behöver ha den där Man behöver och så. ha dem där. Och då, då liksom, så det är ju det, att det finns alltid... den här, Man vill slå hårt liksom mot eh, Putin. Men att det, det kommer ju drabba liksom europeisk ekonomi också. Och det, Då gäller det liksom för, för Europa framförallt att hitta den där... Balansen, ja, I och med att man inte uteslöt alla ryska banker, utan Nej. en del. ryska banker. Det är väl inte särskilt svårt då för den som är desperat i Ryssland att styra om betalningar mot de bankerna som har tillåtelse. Det är ju en bankrun nu. Det, lite grann. Det, det, det Man hör i alla fall från Ryssland mm. just nu att folk plockar ut sina mm. pengar, de vill ha dollar. Mm. Eh, men dollarn börjar ta slut mm. där inne och, och Ruben tappar. Eh. Ja, men Precis. Man får, de får ju hälften så mycket för sina... Ja sina pengar, kan man väl säga, nu jämfört med liksom för någon eller några veckor sedan. Ja. Och det där finns det ju en ökad risk att det kommer att eskalera. Absolut. Så, är det. Så det är ytterligare ett, en, en nivå på det här. Vad, är de, vad, vad blir följdkonsekvenserna för alla de människor? Både Ryssland och Ukraina det är stora länder. Det är många mm. människor det drabbar. Mm. Och det är många människor är det kommer att drabba över en lång tid. Jag hoppas ju att vi kommer att känna ett ansvar eh, att försöka hjälpa bygga upp det här sen. Mm. Även om det är Putin som tryckte på knappen och initierade så känns det som att västmakterna står enade i form av att man vill hjälpa. och bygga upp. Ja och Det känns ju som att Ukraina har kommit Europa. Ja. närmare Europa, ja. eh, EU är ju känslan. Det, det var väl en liten felkalkylering från Putins sida. Ja. Att, är, det, är det liksom... En konsekvens är ju att det känns som att vi är liksom väst står enade och man ser Ukraina som en del av väst allt ja. mer. Eh, vilket inte han vill. I hans önske, dröm, världsbild Så är det ju inte så utan då är det ju någon slags Storryssland då med Ukraina och eh, Belarus också. Ja. Ja. Eh, och dit eh, vill ju inte, förstås, ukrainarna själva. Nej, eh, inte som det ser ut just nu och när man har då dessutom blivit invaderad av ett grannland. Det, det ökar nog inte populariteten. Nej, nej precis. Nej, men det, är, exakt. Nej, men så det är jättestor osäkerhet ja. och det är osäkerhet för ja, vid ja. sidan om liksom, de humanitära konsekvenserna, får man ju alltid påminna sig om. Ja. Såklart. Så är det ju också. Eh, Ja, stora ringar på vattnet över liksom, den globala ekonomin. som är väldigt svår att överblicka. svår Men jag tänker också på alla de ryssar som känner att det här är inte är mitt krig. Ja, ja. Eh, för Det förstår man ju också eh, så där att Putin kanske är populär i... Som jag förstår det, eh, när jag har läst om det här, då, så, så har han en viss popularitet eller hade, var det en, ja. vad som hänt med den nu vet jag inte, inom en viss äldre generation. Kanske den äldre generationen, framför allt. Mm. men den yngre generationen känner ju inte det här Nej. förtroendet för Putin. Det är inte där han har liksom sina supporter. Så att, eh, och de drabbas ju extremt hårt också, vanliga ryssar. Och så är det ju med sanktioner, att de slår ju liksom brett. Det, det ska ju kännas extremt tufft för Ryssland, men ja. det blir ju också att det slår mot så vanliga ryssar, tror jag, som inte har någon Alltså, som inte vill vara i krig. Nej. Det, det, man har försökt pinpointa oligarkerna och Putin mm. och närmaste sådär, men det är oundvikligt att det slår över. Ja men det är det, är med, med ruben som faller kraftigt och, och besparingar kanske som finns på Moskvabörsen. Eh, det går inte att handla importerade varor <laughs> om man nu om man nu skulle kunna det, så får man ändå inte så mycket för pengarna. Nej. och, och sådär. Så att det är... så Ett scenario man ändå kan se framför sig... och äh, Det här blir ju liksom spekulation i framtiden. men Det kan ju mycket väl vara så att de här spänningarna högst troligt kommer att finnas kvar över en tid. Mm. Spänningar i Ukraina, spänningar i Ryssland. Oavsett i vilken riktning kriget nu tar så är det ett krig, och mm. krig kommer att få långtgående följdeffekter. Mm. Så det är ena sidan, att mm. människor kommer att lida över en tid. Och eh, vi, även, om, även om nu Ryssland lyckas inta Kiev eh, det kommer att finnas en vilja från befolkningen nu, för att man har blivit invaderad, att försöka återta det. Här. Mm. Det kan mycket väl då bli ett liksom, eller någonting sånt. Oavsett vad det nu blir för följdeffekter, för det har vi ingen aning om. Men börsen kommer förr eller senare, och kanske till och med förr då, snarare än senare att börja blicka framåt mm. och börja försöka fokusera på tillväxt igen. Det, kommer att vara, det kan upplevas som ganska konstigt. att mm. äh, Vi ser att det här blir ett långtgående krig över två års tid. Mm. Börsen kommer ju högst troligt stå högre om ett år eller två. Ja men precis, och Speciellt om det skulle då bli det här scenariot där vi inte ja. får de här räntehöjningarna som, som börsen ja. verkligen avskyr. <laughs> så skulle det ju faktiskt kunna vara så. Men, men ja... Jag tror kanske att det kan vara så att det blir en väldigt stor skillnad på eh, olika världsmarknader. Ja. Som du sa, Kina flyttar fram sina positioner. Det skulle ju kunna avspegla sig också på utvecklingen på ja. aktiemarknaden där. också. Eh, att, men, emerging Markets kanske sitter i en annan position helt enkelt än Europa just nu. Eh, Europa är väl den liksom, stora marknaden som sitter sämst till kan man väl säga väl ja. i det här läget. Eh, Medan Emerging Markets då skulle kunna... Att de har inte samma koppling, helt enkelt- på många sätt då. och då pratar jag kanske Kina. Framför. Asien, ja. Framförallt. Asien, framförallt, precis. Eh, och, och USA är inte heller lika... Alltså, de har ju en annan... En, ja, de ligger längre bort. Ja, <laughs> det är en ja. egen ekonomi. De, där är ju problemet fortfarande inflation och hur den sätter sig i lönebildning. och så vidare. Men det är ju ett sånt problem som vi i Sverige kommer att få brottas med också. om det blir så att den här inflationen- blir blir alltså, så här, vi, vi har ju stora avtalsrörelser. Blir det här ihållande, det är klart att det att sätta sig då ja. i kraven på högre löner. Så att den här inflationsproblematiken... Eh, vi kan ju få leva med det. Liksom. Ja. Eh, så är det ju. Men jag tror att... Eh, ja, det är bara en spekulation. Men det skulle ju kunna vara så att Asien framför allt är en, den region som ändå kan klara sig lite eh, mindre dåligt. Ja, Mindre dåligt och till och med kanske bra. Alltså kanske. i, ja. i sammanhanget Det beror på mm. vad bra är. I, ja. Ja, precis. Jag förstår vad du menar. Det, någonstans ser man det där framför sig, vi får den här högre inflationen, vi får eh, problem med energipriserna... Det blir liksom en isolerad, ett isolerat problem för Europa. Eh, då är det ju eh, liksom, en emerging market med dollar, i USA... Mm. Om man ändå ska försöka liksom blicka Sverige, inflation fastigheter borde ju liksom klara sig mm. bra. i det där mm. scenariot eh, Kanske tillväxtaktier, utan, eller tillväxtaktier som faktiskt tjänar pengar. Precis, att de olönsamma tillväxtaktier. Det har vi ju sett. De har redan ja. gått extremt dåligt. Och ja. det, det är ju någonting som kommer fortsätta också, om vi får den här inflations... Liksom. Högst troligt, ja. ja. Räntorna går upp, det blir dyrare Ja, men pengar. Exakt. exakt. Eh, nej, men Absolut, så skulle det ju kunna bli. Ja. Ja, men fortfarande, precis, fortfarande, jag tror att det kommer kvarstå säkert det här fokuset på stabila bolag som tjänar ja. pengar i en osäker värld, <laughs> och speciellt om vi får lite slag mot tillväxten. Ja. Helt enkelt. Så... så eh, ja, så, så... Tillväxtbolag, helt enkelt, tror jag i så fall. Tillväxt med goda kassaflöden. Mm. och En del av de där som är åt med goda kassaflöden, de har ju också tagit stryk. Mm. Det är några Absolut. av de större som har nästan halverat sig under inledningen av det här året. Ja, men i grund och botten mm. otroligt lönsamma inte alls exponering mot Ryssland. Kanske inte ens alls exponering mot de här typen av tillgångslag som nu då påverkas mer. Precis. Och som det är nu, när det, nu, nu är vi alla i chock. Liksom. Ja. och Då faller ju det mesta. Men sen ja. kommer det säkert utkristallisera sig lite mer eh, när vi liksom får, kan överblicka. Men vilka är det som drabbas värst, och vilka ja. gör faktiskt inte det. Så att Det kommer säkert ut utkristallisera sig på sikt. Men, men som sagt, det, därför är det verkligen på kort sikt otroligt mycket bara beror på ja. vad som händer ja. eh, i Putins huvud. Ja. Och, och ska man någonstans avslutningsvis, då, så här, som investerare... Eh, det är osäkert läge, försök inte göra någonting panikartat. Eh, nu har redan börsen fallit en del. Mm. Eh, den som månadssparar eh, gör ju det för att börsen går både uppåt och neråt. Mm. Och Över tiden funkar det. I de här lägena så är det egentligen bara att fortsätta med det. Och absolut inte dribbla på börsen. Vi kommer att se några av de sämsta dagarna i år I samband med det här. men vi kommer också kanske se några av de bästa dagarna. Mm. Ja, men på där, precis, har man gjort. Deutsche Bank har gjort en jätteintressant genomgång ja. av olika så här, geopolitiska chocker för marknaden de senaste 80 åren. Och De har kunnat se ett mönster. Alltså från så här, Tysklands invasion av Tjeckoslovakien eh, under andra världskriget till ja, oljekrisen ja. eller Irak, och sådär så har man ju sett liksom ett mönster. där Det, är, det blir en kraftig chock, en kraftig nedgång på börsen, men att det ändå återhämtar sig ganska snabbt. Ja. Så att Börsen står liksom och hämtar igen det där något år senare. Om det inte är så att den här geopolitiska chocken, alltså det, ett krig exempelvis kommer samtidigt som vi också har andra så här, makroekonomiska bekymmer. Mm. Under oljekrisen, exempelvis 1973, så gjorde ju ett högt oljepris att den här återhämtningen tog lite längre tid. Just det. Eh, nu har vi ju... <laughs> svårt att dra några paralleller men vi har ju en situation med stigande inflation ja. redan och höga råvarupriser. Eh, men, men man kan ändå vara medveten om det att så har det sett ut i alla fall historiskt, eh, och kanske ha det med sig i alla fall just när, när man ska försöka peppa sig själv då, att inte sälja av allting för då missar man kanske den här ändå viktiga, de här viktiga uppgångsdagarna som kommer ofta i nära anslutning till nedgångsdagarna. Ja, så egentligen mm. tänk långsiktigt. Ha is i mm. magen. Orden, men de här klassiska råden. De är ju så klyschiga, ja. och ja. vi tjatar om dem för att de funkar. Ja. Och om man än så länge reflekterar över decenniet 20-talet eh, så känns det som att det här kommer att vara ett decennium det, det del chocker. Mm. från tid till annan. Nu har vi både haft ett covid och äntligen blivit av med det. så får vi Och en spänning. Och de här, eh, det här kommer inte gå över på en vecka, eh, tyvärr. Utan Nej. Det kommer att få följdkonsekvenser vi inte nu kan se. precis. Och Det, och jag menar det som kan hända bara så här i korta perspektivet... Ja. Det kanske kan bli en vapenvila eller så ja. inom några veckor. Men det är fortfarande så att det är stora, stora ringar på vattnet ja. som man måste ta hänsyn till. Och en, det är därför det liksom är... Fokusera på det långsiktiga. Tänk, mm. eh, tänk förbi det här. Tänk på bolag, tänk på tillväxt. Mm. Tänk på försöka sprida ut inköpen och månadsspara regelbundet. Ja. Eh, det är det som kommer att funka. Det har funkat historiskt det kommer att funka framöver. Mm. Man, man behöver bara påminna sig om det där även i såna här ja men det är så lätt tidigare. ja man precis det, vi har haft det så enkelt ju ja. senaste tio åren ja eh, det senet innan det här det senet innan ja. det här kommer väl liksom det glada glada tjugterålet ja renta liksom, barn gick ner bussen barn ja gick upp. och och liksom allt var och att låna och det var liksom fest eh, och på så många plan nu så är ju känslan att nu går vi in i något annat ja. alltså det är så att vi har pandemi och krig ja, men det är ju det, det har vi nu. Ja, ja. <laughs> men sen också att vi har det här. Vi går mot stigande räntor, I ju planen i alla fall. Eh, stigande matpriser, stigande energipriser. Alltså Det blir liksom tuffare för hushållen på flera plan. Det är liksom inte den här festen längre som vi faktiskt har haft. Och Då får man ju tänka på det. var vi kommer ifrån. Ja, men vi kommer ifrån ett läge där det har varit jättebra. Börsen ska man ju alltid se som ett snitt. Liksom, på något sätt. Eh, och Ja, Då får man väl tacka och ta emot de här, de yeah, senaste åren efter, ja. och, och sen så kanske vara beredd på att det fortsätter att vara lite skakigt men sen försöka se det på längre sikt. Ja. Och att man, En del säger ju att man är långsiktig, men sen, vi kan ju ändå märka att intresset för börs och så där har ju varit kanske högre än någonsin mm, mm. de senaste 18 månaderna. Absolut. Och att man kanske... Ut Talade som att man går in med en långsiktig approach, men att sen faktiskt agerar på ett helt annat mm. sätt. Mm. Där behöver man ju, vi alla investerare rannsaka oss själva. Mm. Eh, vad har jag för idé om hur jag investerar och hur gör jag faktiskt sen? Mm. Ja. Ja. Men det, är lätt att, det är lätt att känna sig som en bra <laughs> investerare om man går in i liksom en marknad som bara <laughs> ja. stiger, stiger, stiger. Ja. som det faktiskt var under nästan två år. Eh, det var inte ja. så många korrektioner egentligen. Alltså från, från mars. Och sen, precis. Ja. Utan det var ju liksom de små ja. dippar sådär, men allt gick ju, det mesta gick ju väldigt bra ja. ändå. Och Då är det lätt att känna sig som en bra investerare, jag är långsiktig och allt går bra, men sen, nu, nu prövas vi. verkligen. Ja. Och då gäller det att hålla i. ändå. Ja, att det här med börsen går upp 8 per år, det, det, det tänker man inte så ofta på. Utan det, dels tror jag att är uppfattningen är att den går upp mer, Ja, det tror jag absolut. Det, det, det... För att det har den gjort. Och... Ja. Att sen, även då om vi säger att den skulle börja ge 8 per år, vilket faktiskt är bra... Eh, men då kommer det inte vara per år, utan det kommer mm. att vara mm. som förra året, den går upp kraftigt. och sen Just nu då ser det ut som att börsen ligger nere en bit. Mm. Uh, vi får se vart det här tar vägen. Men det kommer att gå både uppåt och neråt och så ja. jämnar det ut sig. Exakt så är det. så att Det blir lite missvisande. Ja. Man säger, börsen går upp i snitt 8 per år, och då tror man liksom att det, där är, det är givet. Ja. Ja. <laughs> ungefär Men det är ju då som du säger, det, det är som ett snitt och under en längre tid. Ja. Mm. Det är uh, mycket oklarhet som, uh, oklarhet som råder i omvärlden just nu. Uh, men för oss i alla fall är det ju en självklarhet att vi ska fortsätta spara på börsen fortsätta vara investerade med våra långsiktiga Pengar mm. uh, Pengar man behöver använda i närtid uh, de kan det finnas anledning att plocka bort. Ja, och det finns det ju alltid, Man säger alltid ja. man har inte kortsiktiga pengar på börsen. Och jag tror väl kanske att det har varit ganska lätt att lockas de här senaste... Ja, men sen covidkraschen, när vi bara har haft en uppgående marknad ja. samtidigt som det är noll ränta på sparkontot, det är klart att det är lätt att lockas att ja. sätta in pengar som kanske egentligen inte ska vara på börsen. Just på börsen. Och då känns det kanske extra jobbigt då, i såna här tider, när man liksom får lite grann uppvaknande. Speciellt då man är ny på börsen och kanske inte har varit med om ja. den här typen av marknad tidigare. så känns det tufft, men, men det gäller alltid, tycker jag. alltså Pengar som man ska ha inom tre år. Alltså det, det blir för tufft för att börsen är under så pass riskfylld som den är. Ja. Ja, jag vet inte om det finns så mycket mer att säga. Den som, jag tror att de flesta följer väl det här just nu. Personligen sitter jag också själv klistrad framför det. Det är svårt att släppa. Det är svårt, det är svårt att... att göra något annat, svårt att, ja. att ja. tänka på något annat. Det är, ja. det är liksom, nej, det är, man blir väldigt påverkad. Man, man blir ju ja. det. Mm. Men så här, personligen i alla fall... Jag, jag fortsätter, Det var månadslön förra veckan. och Man fortsätter att köpa på lite och, och investerar över en längre tid. Ja. Så hoppas man ju inne lite att vi kommer, eller så här, Jag är övertygad om att vi kommer att ta oss igenom det här. Ja, ja men Precis. Av humanitära skäl, och ja. inte annat, så, ja. så hoppas vi ju förstås ju på en bra Ett utgång. snart och bra uh, slut på detta ja. elände. Ja. Frida, tack för att du kom hit till Sparpodden och eh, var med och diskuterade lite det som händer just nu. Ja, men tack för att jag fick komma. Ja. Eh, och till er lyssnare. Eh, ni vet att vi hörs och ses igen nästa vecka. Eh, då blir det lite mer intervju och blicka ytterligare lite framåt förbi det här. Tack för att ni lyssnar. Vi hörs.